Är det verkligen det jag ser? Det var min första Efter 17 års uppehåll är ni tillbaka. Varför? Ja, det var så här att jag ringde Arne i ett ärende, ett annat ärende. Då hade vi inte pratats vid på 10 år nästan, tror jag. Och då tyckte vi det var trevligt att få snackas vid igen och sådär. Och så på den vägen är det. Fast vi hade ju ingen tanke på att göra en skiva. Det var inte därför man ringde, om man säger så. Varför ringde du? Ja, det var en DVD-inspelning som det var ett team som ville. De hade spelat in en livekonsert med oss i slutet på 80-talet eller början på 90-talet någon gång, tror jag. Och så tjatade han på mig och ville att jag skulle prata med honom, för de ville ge ut det. Och då ringde jag honom och sa att vi måste kika på det tillsammans, så får vi se om vi ska göra någonting av det eller inte. Senare vi började spela. Hur kom det sig att ni gick skilda vägar? Alltså, när vi slutade 93 gjorde vi en jättelång turné på ett halvår nästan, och var nog rätt rejält trötta på varandra. Då. Så att då kändes det rätt skönt att nu låter vi det här vara ett tag. Och det taget blev 16 år. Liksom. Mm. Vad kan man förvänta sig av nya Fredag? Ja, vi hoppas ju att folk som lyssnar på oss då känner igen sig i soundet, och det tror jag de gör. Liksom. Alltså, jag vet inte vad man ska förvänta. Vi har gjort en platta för att vi tycker det är väldigt kul att hålla på med musik igen. Och sen hoppas vi att den når sin publik. Mm. Kommer det bli någon turné? Får du fråga Arne här? Det är inte, sista ordet är inte sagt där riktigt än. Man vet inte det än. Men frågar man Uno så tycker han nog att det kommer att bli turné. Och det är först diskussion om det, kan man säga. Men det är inget planerat än. Jag håller på att jobba på det här. På vilket sätt jobbar du då? Jag smyger mig in i diskussionen hela tiden. Och det här kommer ju funka jättebra live. Eller vad säger ni, grabbar?